4.6 for enkla, we have order. 4 multiplied by o. Oi. I parentes up till 2. And lit den här lagen. Nej, inte den lagen. Den här lagen. Så vi skulle ha 4 upphöjt till 2 multiplicerat med a upphöjt till 2. Vi skulle ha 16 a upphöjt till 2. B. Vi har 10x upphöjt till 3. Samma lag som säger så här. 10 upphöjt till 3 multiplicerat med x upphöjt till 3. Så har vi 1000 x upphöjt till 3. C. Vi har 2x upphöjt till 2 upphöjt till 3. Det är samma lag som säger så här. 2 upphöjt till 3 multiplicerat med x upphöjt till 2 upphöjt till 3. Och den här sista är den här lagen. Så har vi 8 multiplicerat med x upphöjt till 2 multiplicerat med 3. Så har vi 8x upphöjt till 6.